Ja, för mig är det nästan det finaste ord som finns, därför att det täcker upp hela skalan av mänskligt liv, från första stund till sista. Så jag tänker alltid på det ordet. Jag säger ofta till människor, jo då, du har en möjlighet. Jag har en möjlighet. Världen har en möjlighet. Som det ser ut nu, till exempel idag, i dagsläget, så finns det ju en jättestor möjlighet för alla de här barnen som man vill hjälpa, både i Sverige och utomlands, och det som BRIS till exempel gör. Där finns ju möjligheten, den stora möjligheten. Så jag tycker det är världens vackraste ord. Möjlighet.